Hallå där ute. Nu är vi tillbaka igen. Vilka då? Jo, vi från Joker-studion. Vi snackar Joker-systemet här. Det gör vi varje vecka. Jag heter Niklas Andersson. Jag ska försöka få fram lite klurigheter åt er. Hur gör jag det då? Jo, jag snackar med min kompis här. Krille Eriksson. Krille Krukan, ni vet. Tjena Krille, välkommen hit. Tack så mycket. Hur mår du? Ja, jag hämtar mig sen. Vår vd bjöd ju på indisk mutmiddag igår kväll. Ja, just det. Ja, man skulle äta något som heter pal. Det var starkt. Jag har ändå bott i Thailand. Det var starkt. Ja, det var alltså fruktansvärt. Ändå gillar jag mat. Jag gillar ju att laga mat sådär. Lagar du mat? Gillar du? Jag gillar att laga mat, men kanske inte indisk mat då, utan det blir lite annat. Jag tycker det är roligt också. Ja. När jag slutade med mina restaurangverksamheter 2013, jag har ändå gått från golvet till ekkroga, då bestämde jag för att lära mig laga mat. Ja. I 10 år. Ja. Jag har sett varandra matprogram. Jag ringt alla mina gamla kockar. De var så less på mig som svarar knappt ibland. Jaha. Vad lagar du helst då? Vad är det för grejer? Det svåraste naturligtvis. Det är ungefär som att spela på hästar. Nej, men kockarna lärde mig på en gång. Krille sa de. Grilla en oxfilé klarar vilken bondlurk som helst. Mm. Men svensk husmanskost är få förunnat. Mm. That's ends ribban. Mm. Korvstroganoff och stekfläsk med löksås och sådana grejer. Själv är lite mer inne på vattensaker. Jag tycker extra mycket om fisk och överhuvudtaget allt som kommer ur havet. Ja, det håller jag med om. Ja. Grillad fisk. Oj, oj, oj. Vi kanske döper om det här programmet till, vad heter hon? Mattina, matkrukan. Mathörna, matkrukan. Förra gången var det varmkorv. Exakt. Förra gången var varmkorv, nu var det lite bättre rätter. Men, vet ni vad? Vi är ännu mer tända på något annat. Nämligen helgen och det som heter superlördag, som det ju blir på Solvalla den här gången. Man har ju sparat ihop jackpotpengar under en del av hösten. Man fick en extra skjuts förra veckan och nu är det en massa pengar. Det är nog bortåt, eller till och med över 100 miljoner kronor i V75-potten, Krille. Det är inte så illa. Nej, det är Fru Fortuna och ATG har haft med sig här. De siktade ju på det här och fick över 100. Det kommer bli mer också. De är alla, det är lönehelg och sen har de ju... Den här typen av potter genererar ännu mer intresse och så vidare och så vidare. Ja, alla rika hästägare på plats också lastar in. Brukar tjata här om du ligger tvåa på listan. Du har ju vunnit den näst största V75-vinsten. Ja. Det är ju inte alla veckor man har chansen att slå det, men den här gången så finns möjligheten. Ja, han talade om det redan för 2 veckor sedan. Att han och jag går inte ur sängen. Ungefär som den här superfotomodellen en gång i tiden. Ja, ja. Man lämnar inte sängen om det inte är 68 miljoner i potten. Rekordet ska slås. Ja, vi får se att jag jagar. Vi får se om det blir Krille eller någon annan. Ett verktyg på vägen, jag säger det än en gång, kan vara jokersystemet. Det är närmast dumt, skulle jag påstå, att inte ta den hjälpen. Man får mer hästar med på systemet. Man har dessutom roligare medan man gör det, eller hur? Ja, vad brukar jag säga? De som inte använder verktyget joker, de startar utan chans. De startar utan chans, medan krukan. Vi får se hur det är med det. Nu ska vi ge oss rakt in i omgången. Krille kommer att ta fram sitt lilla rankingunderlag. Ni vet ju vad det gäller. Det är ju kriteriet, det är ju Oaks, det är STL Open, det är Walter Lundbergs Memorial. Det är vimlar av storlopp som många av dem brukar lägga på söndagen och helgen. Nu har de bakat ihop alla festligheterna till lördagen och då får vi den här underbara menyn, Krille. Och jag vet ju att där du tar absolut mest ställning redan från början den här omgången, det är ju i svenskt trav Oaks, det vill säga Stonas uppgörelse. Ja, jag kommer att välja att spika med det loppet. Det är alltså, både kriteriet och Oaks i år är det är alltså 12 gånger 12, det är 24 potentiella superstjärnor som startar. Mm. Och min gode vän Mattias Liljenborg är delägare en av dem. Just det, precis. Det snackade vi om förra veckan. Det är jättekul. Tyvärr spikar jag emot honom. Det lär jag för ikväll. Är det en poäng i att man spikar just i storloppen när de är så här öppna? Har man en spelmässig fördel av att ta ställning just där? Ja, det är klart vi får en jättefördel och vi kommer att spela mitt favoritverktyg idag, utgångar. Mm. Och vi kommer att spela emot kollektivet och så kallade tipsnissar som heter Krille Krukor eller Nybrinker eller vad de nu heter. Mm. Det vill säga en fallande trend framåt lördag eftermiddagen kommer vi spela emot. Du krånglar till det lite, du går inte bara den här på gången gäller potten. Ja. Tar vi inte potten den här gången, då lägger vi ner va? Ja. Ja, då lägger vi ner. Nej, det gör vi kanske inte. Vi är nog med lördagen efter igen. Men om vi kikar här så ser jag att det är en av Nurmos-hästarna som dyker upp som spik, nämligen Aurelia Express. Ja, såg ju senast här och Erik innerspår. Jag tycker bland stona det gäller att hålla sig på innerspåret. Man vinner inte Oaks, kanske inte kriteriet heller för den delen att hänga där ute i spåren. Utan innerspår gillar jag och Erik... kommer garanterat att hålla
spetsen och släppa ledningen här som han gjorde förra gången, och det blir vinnarhålet och slut. Som, det var ju så det gick till i försöket där, ja, där den här hästen kom med en rejäl rökare när luckan kom, och du tror att Erik kör då, får vi väl ändå säga, lite på chans i det här sammanhanget. Ja, så är det ju, men det måste man göra, det går inte annars, och det gjorde han ju även i Elitloppsfinalen med Hail Mary, han chansade ju sista sväng där. Man vinner inte de här loppen hängande, ja, franska monstret gjorde det då, men Och vem gillar, är det i spets här då? Blir det Magnus Ljus eller blir det Wäjersten, eller vem kommer att släppa till, tror du? Jag är inne på att Omarason är kanske den snabbaste. Wäjersten går på mål. Jag var vann han igår hur mycket som helst. Han vinner rakt ut. Han kommer att gasa, vilket de andra också kommer att göra. Men den var hiskeligt snabb i försöket. Men det är väl inget fel heller att gå på stall Timo Nurmos just nu. Det är inte fel att gå på. Nej. Verkligen inte fel att gå på stall Timo Nurmos. Nej, men det är min spik i omgången. Han har växlat upp här till 14. Den kommer att fortsätta stiga. Det är inte så svårt. Många läser ju loppen på det sättet. Ett par av dem betrodde här, Kayla Westwood med Ljuse och även Queen Belina med Westholm, som gick mycket bra i försöket. De nonchalerar i det här sammanhanget. Nej, det gör jag väl inte. Jag har ingen rank förutom första, andra reserven. Nej, de andra, de har inte rankat. Det räcker med Omarason, första reserv, Bonneville, bike på den, andra reserv. Men jag tycker ändå att Royal Express fick ett billigt försöksvinst, helt okörd över mållinjen, och det betyder jättemycket. Verkligen. Om vi scrollar lite här så vi fångar in även avdelning 7 då. Så ser vi ju att det här långloppet, som ju är att jämföra med Harper Hanovers nästan under Elitloppshelgen. Det är ett härligt race det här. Den riktigt rutinerade pjäsen här är Amalensius B, men du har också gjort plats för en skräll på startvolten. Ja, men det är Bottnas idol där. Jag ratar ju Robert Bergs spetshäst här, Laredo Boko, för han kommer köra i ledningen. Men det där är vi inne, jag vet inte riktigt. Jag skrev en notis här på sociala medier. Han får ställa av dem från V7, starta V64. Sen i mars gör han rent hus igen. Så han är för duktig för att starta ofräscha hästar, vilket han gjorde i lördags. Däremot har jag gett upp det här. Ända sedan det fanns ju en häst som heter Bastian Birke som ledde runt om den på våran tid har på Hannover. Så jag har alltid jagat en Bastian Birke, det vill säga hitta en starthäst som leder runt om på tre varv. Men jag har gett upp. De är för bra längst bak. De är för bra där bak. Ja, och rygg på Amalensius följer väl brorsan Mats här på sista varvet, och som Golden Guard spurtar sist, helt okörd över mål, full spänst, det gillar jag skarpt. Och de här ljusepojkarna, det har vi pratat om. Bruna ljus och Wäjersten där bak, starka papper, säger Krille Krukan. Om vi då ska koppla det här till Joker-varianten, så slänger vi på lite bokstäver här. Ja, vi spelar utgångar, tre grupper som vanligt. Första utgången kommer i avdelning 1 här. Känslan är att Jocke Lövgren, som hade en fantastisk april, maj, juni, lite down juli, augusti, att han är på väg tillbaka på banan igen. Andra Mor vrålspurtade sist. Rapporterna är väldigt bra. Och som jag ser loppet så håller nog Santos Castella ledningen, men han får ju en påställd Alexandre Gucciador utvändigt om sig. Och det är ingen svensk kusk som sitter och kör för några andra pris här. Det blir ingen fiskörning här, säger du, utan här kommer det att gå full fart. Och då tänker du Under Armour kanske ändå utvändigt då? Ja, får en fin resa, och spurten bet jättebra sist. Jag är sugen på den. Jag spelar den mot Golden Guard i sista loppet. Det är alltså 3% på den, men så har man en idé så har man en idé. Har man en idé så har man. Nu säger du att han ska smyga med bakom brorsan. När man länsar ut BB tar fart så följer Golden Guard med i draget. Det du påstår då i den här utgången är att en av de här båda måste vinna för att minst du ska överleva. En ska vinna. Minst en ska vinna. Det vill säga du antingen får du in en 3-procentare i sista, eller så får du in en 11-12-procentare någonting i första, och då har du redan fått med dig en skräll. Ja, och då är ju utdelningen bara där väldigt, väldigt givande, väldigt hög kan vi säga, om spiken skulle vinna. Den nästa gruppen är väl både snäll och våldsam. Hail Mary som utgång med tveksamhet. Jag är fortfarande inne på det. Han var bedrövlig på Åby. Solänget var det, det sa ingenting. Nej. Och Redén är fortfarande vass. Hästarna går fantastiskt, men de är inte där de ska vara. Det har jag sagt nu sedan vi började med det här programmet. Och det är någonting, jag vet inte om det kan vara ett visst stall eller om det kan vara någonting annat, men vinner inte Hail Mary det här, då startar han inte på SM heller om 2 veckor eller 3 eller vad det är. Men
Intressant. Gissar du Hail Mary lite, och då vet jag att du ändå är väldigt bra polare med Hail Marys ägare. Mm. Och det svider lite i det när du säger så här, men du är inte övertygad om Hail Mary? Nej, det är det inte. Jag har satt den som utgång här, för jag tycker väl ändå att han är skyldig att slå de här. Även om jag har hört att clickbait absolut ska köras i spets den här gången. Men full laddning gäller ju naturligtvis på Anna Prince också. Just det. Så Mary får väl ett lite lugnare. Men så det du säger är att antingen så vinner Hail Mary, ja, eller så har du en eller till och med två hästar som, ja, får vinna istället då i avdelning 6. Ja. Stora favoriten Bida Sled Sox med Torbjörn här. Men det blir ju ingen gratis spets runt om den här gången. Det är full laddning även bland hingstarna här. Det är barfota bikar och allt vad de nu kan göra med hästarna. Men ryggledaren på Global Deputy som senast, det gillade jag skarpt. Och ja, det är han som kör igen här, och naturligtvis smyger han ner i ryggledan på en gång. Mm. Fredrik Wallin tränar. Det här är en häst i knallform. Magnus A. Djuse söker vinnarhålet, ja, enligt dig. Får vi ryggledan både i också kriteriet, då är vi glada här nästa vecka. Ja, men ja. Jag dubblar med den. Det, och Magnus, det, ja, han är... Ja, jag vet inte vad jag ska säga längre. Superlativen är över. Men minst en ska vinna utav de här också. Mm. Och den gruppen kanske är lite säkrare. Man kanske skulle viktat om du haft Mary i den andra gruppen. Men nu vart det som det vart. Nu vart som vart. Vi, ja, börjar med en skräll i antingen första eller sjunde avdelningen. Sen här så safear vi väl lite grann då. Vi har nytta av Hail Mary eller Bedazzled Sox. Ja. Men vi har roligare om Global Deputy skulle slå till. Ja. Den absolut roligaste guld är Global Badman med skorycket igen här. Och... Mm. Wejerstens, den där är bra. Det är ingen bluff. Nej, nej, absolut ingen inte. Och de här guldhästarna, jag såg, jag menar, Clickbait har alltså startat, jag tror att det är 15 gånger i år. Mm. På, vad är vi inne i vecka? Ja, vad är vi nu inne i? 30 kanske. Mm. Något sånt där. Och det är mycket. Ja. Jag tycker Clickbait det, då, om vi fortsätter att Clickbait tar spets här. Jag tror han tar en längd på Missile Hill. Han gjorde det förra gången, jag tror han gör den här gången också. Och vad händer då? Blir det... ja, de säger att han ska köra i ledning här. När... Och då får Hail Mary syna dödens. Ja, vilket han normalt sett trivs alldeles utmärkt i. Ja. Så det han slår i alla fall Clickbait över den här distansen, det gör han. Men sen ska han ju hålla undan för dem där. Men minst en i den här gruppen ska också vinna. Där har vi två utgångar då. Antingen i avdelning 1 eller 7, och sen nu då antingen i avdelning 3 eller 6 behöver Krilles vinnare sitta. Har du någon mer om eller men med dig in i det här systemet? Ja, men vi har ju C-hästarna här först på utgång 3, de så kallade Cesar, eller ja, vad de kallas, där max en får vinna. Och som vanligt går vi kort i avdelning 1. Håll i hatten så att blunda, och sen även i andra och tredje. Jag vill ha alla i hingstarna. Jag tycker det. Ni ser de blåa bockarna här då. Det är Krilles C-hästar, och de är utspridda över 6 olika avdelningar. Bara en får vinna, och det är ju i stort sett bara skrälla här. Du har ju inte rankat ner egentligen någon väldigt betrodd i det här gänget, utan nej. Det enda som är kanske väldigt märkligt i hingstarna, det så kallade trakriteriet, det är Örjan Kihlströms val av häst. Ja, det har många. Han väljer alltså ett bakspår. Han hade 4 Ridénhästar att välja på. 3 drog framspår, men Örjan valde bakspårshästen. Ja, det är... Jag vet inte. Ryktet har alltid gått om den här Exantis, att det är Ridéns bästa treåring, men ett bakspår är ett bakspår. Mm. Och jag menar, hade inte Örjan Kihlström kört den här så hade den varit sträckad i 3%. Ja. Så mycket sträck drar han på sig, men... Han kan inte vinna. Eller så vet han någonting som inte vi vet. Det kan vara så också. Mm. Jag tror väl att han har känt på den här hästen från början. Ja. Att den är väldigt bra. Ja. Det här systemet då, Krille, är ju från början på 40 000 rader. Mm. Skulle kosta 20 000 kronor att lämna in. Jag har ju satt en ribba åt det här som är 1 000 kronor. Det klarar du undan på det här sättet. Andra lördagen i rad. Eller andra. Andra gången i rad så klarar du det. 972 kronor kommer det kosta att lämna in. Ett system som innehåller alla de här gula hästarna, men då med de villkoren som vi har nämnt. Vi har ett krav. Och ni som trodde att det räcker med de här, nej, ett litet krav till, och det kommer här. Ja, vi spelar naturligtvis mot spelarkollektivet, det så kallade speltrend. Mm. Och som jag har sagt förut här, jag spelar aldrig med positiva speltrender. Mm. Det vill vi inte höra, för att jag står här i tv och lämnar ut tips och de stiger eller Nybrink i tv, det är... Raka motsatt, det ska vara fallande speltrender på vinnande hästar. Mm. Då tar du hög utdelning. Mm. Så minst en och max 4 vinnare vill vi ha. Den sista halvtimman ska ha en fallande trend. Mm. Det var fallande trend, då menar du att de minskar i spelprocent? Ja, precis. De under tappar. Den sista timmen. Ja.
Ta en häst till, och Hail Mary kommer garanterat att falla. Favoriter i jackpot, stora favoriter kommer att falla. Bedazzled Sox heter den, kommer falla i trend, stiga i trend. Ja, min spik kommer att stiga, men jag går alltid på fallande trend och slår till dövörat. Och hur gör du då rent handgreppsmässigt? Hur går det till när jag ska lägga in det här villkoret som kanske är lite konstigt i många ögon? Ja. Hur riggar du det? Vi tittar där uppe i vänster hörnet, så har vi ju ranking, snabbval, ABC, och vi har ju valt utgångar. Ja. Sen längre ner då, speltrend, klickar vi på den. Sen har jag gått till vinnare med negativ speltrend. Mm. Minst en, max fyra vinnare i hela omgången, inklusive spiken då. Inklusive spiken. I sju lopp. Ja, så ska minst en häst vinna med en fallande trend, men heller inte mer än fyra, men det var för att få ner kostnaden där, annars slog det på 1177, och då hur mycket sparar man på det här tillägget då? Vad skulle ha kostat utan att ha med det här villkoret? Jag ska titta, jag kommer inte riktigt ihåg. Bara sätta noll går vi upp till samma, vi ska ta bort den där. Där va. Vad det nu kunde bli. Ja, det är en lax. 800 kronor. Det dubblas ju kostnaden om du inte har det här villkoret. Mm. Så det här jag är kanske bra. Får spela för 1,7 den här gången. Nej, Krille. Det är inte så det funkar. Vi ligger under tusenlappen. Du lägger tillbaka det där nu. Ja, se till att det blir rätt. Jag gör som chefen säger. Vi klickar på 1 här. 1 där. Mm. Och vi klickar på 4 där. Och det här är ju då för att vaccinera sig lite grann, kan man säga, mot det man kallar för kommunare eller stallskrik. Ja. Det här som det blir mycket ro på med sista sekunderna. Ja, framförallt det som kallas för kommunare då, som brukar dra iväg ordentligt. Det finns ju så otroligt mycket folk som sysslar med det här på heltid egentligen. Och vad man än säger, öppna munnen, så kan det dra iväg. Men de spelar vi emot. De spelar vi emot. Alltid. Det är så du jobbar. Mm. Vi viker aldrig från våra egna idéer. Gubben mot strömmen, det är Krille Krukan det. Det, gör det. Det var så det en dag rasslade in 56 millar. Och det är så det på lördag kanske kan smälla en gång till. Ja, jag gick ju till och med mot Stig och Johansson, mäster själv den gången. Ja. Han stod ju och sa en 2 timmar före start på min spik att nej. Erik Adelsson kör aldrig till ledningen. Mm. Och jag sa, jag vet att han kör till ledningen. Vad var det första du gjorde när han rasslade in de där 56 millarna? Vad gjorde du då? När sjunde hästen gick över mållinjen, kan du beskriva det? Vi betackar oss för att höra hela natten. Men vad var det första du gjorde? Man får väl inte säga sånt i tv. Ja, säg det nu. Drack whisky. Så där ja. Det är så man firar alltså. Det är så man firar. Hörrni, hur man firar, det kan ni kontakta Krille om på lördag. Om det inte är han som skulle vinna utan någon av er, det vet han allt om. Vi hoppas att ni har fått lite hjälp nu. Vi hoppas att ni har jokersystemet nedladdat, annars så gör ni det innan lördag. Då kan ni sträcka många mer hästar än vad ni annars skulle ha gjort. Och Krille, nästa vecka, då är vi tillbaks. Då är vi tillbaks. Men som framförallt alltid. Tycker jag att fredag, lördag, åk till Solvalla. Åk till Solvalla, säger han. Det är fantastiska tävlingar. Det kommer vara trevligt där. Vädret kommer vara rätt okej. Det kommer vara massor med folk att mingla med. Jag är där. Krille där. Mm. Ni kan träffa honom, snacka joker, vad ni vill. Så kan ni föra att han har ändrat sig i sista minuten och gör inte riktigt så här. Han har fått ett nytt tips på honom och det bara. Vi ses nästa vecka. Tack och hej. Tack.